Från en liten kruka basilika köpt i livsmedelsaffären kan du enkelt odla all den basilika du behöver. Jag ska visa hur du planterar och beskär den och sen tar vi lite sticklingar som ger oss nya plantor. De kan sedan ersätta den ursprungliga plantan när den ger upp eller börjar ge dålig tillväxt. Börja med att köpa hem en kruka med basilika. Det kan du få tag på både i handelsträdgården och hos din lokala livsmedelsbutik. Tänk på att välja ut ett exemplar som ser friskt och frodigt ut. Börja med att se till att jorden i krukan är ordentligt genomvattnad. Välj en kruka som är cirka 12 cm i diameter. Börja gärna med att lägga ett lager lekakulor eller singel i botten för dräneringen och lägg sedan på cirka 2 cm planteringsjord. Vänd försiktigt på krukan så lossnar rotklumpen lätt. Sätt sedan ner plantan så att jordytan hamnar på samma ställe även i den nya krukan. Fyll på jord i krukan runt om men packa inte jorden utan skaka och tryck till lätt så att det inte blir för kompakt i krukan. Vattna sedan men inte mer än att jorden blir fuktig, aldrig så den blir genomsur. Nu beskär vi plantan så att den förgrenar sig och nya friska skott kan växa ut. Klipp några millimeter ovanför de bladpar som sitter under de översta två bladparen. Man behöver inte klippa ner hela plantan om man inte vill, utan man kan till exempel klippa ner varannan eller var tredje stjälk. Nu ska vi plantera de avklippta bitarna för att få nya små plantor. Börja med att klippa av den långa stammen nedanför de blad som sitter längst ner på den avklippta biten, sticklingen. Dra eller nyp sedan försiktigt bort de två nedersta bladen. Det är där de suttit som sedan rötterna växer ut. Jag har valt att sätta sticklingarna i rotningskuben Root Riot eftersom det brukar gå fort och är lätt att få sticklingar att rota sig i dem. Men det går också bra att sätta dem i vanlig såjord. Fukta rotningskuberna enligt instruktionen och sätt sedan ner sticklingen försiktigt i kubens hål. För att rota bra behöver sticklingarna hög luftfuktighet, så ställ dem i ett miniväxthus eller sätt en genomskinlig plastpåse över. Ställ dem sedan så ljust som möjligt i rumstemperatur eller något varmare. Blir det allt för fuktigt med kondens på locket får man vädra ibland och vattna om kuberna känns torra men inte annars. Det tar mellan 1 till 2 veckor innan rötterna visar sig och då kan man plantera de små plantorna 3 till 5 tillsammans i en kruka med plantjord. Här ser vi hur rötterna sticker ut 9 dagar efter att sticklingarna planterats i rotningskuben. Basilikaplantan vill stå så ljus som möjligt och gillar inte kyla. Mitt i sommaren kan den stå ute men trivs bäst i rumstemperatur. På senhösten och över vintern behöver plantan tillgång till extra ljus för att trivas riktigt bra. Läs gärna mer om växtbelysning på vår hemsida www.växthuset.com. Fortsätt toppa de uppväxande plantorna på samma sätt för att äta och föryngra eller föröka plantan igen. Några veckor efter omplanteringen börjar man ge näring. Vi rekommenderar Herb Focus som är speciellt utvecklad för örter och kryddväxter. Lycka till och en smaklig måltid med din egenodlade basilika.